Veteskörd nedanför kyrkan i Simtuna, 400. Två Klasröst går efter varandra. Nej, bredvid varandra är det för 17. Och så jag sitter i traktorn och jäser bakom dem. I kylan. Ser man någonting då? Där. 5-10, där är något äldre. Och där är kyrkan där borta. Där är väl den. Får gasa på här, jag kommer efter. Det är meningen att jag ska ta emot vete här i hörnet, tror jag. Eller någon annanstans. För det här gärdet är så stort så man kommer inte runt. Eller också är det för mycket avkastning, för mycket vete som tröskas. Där går den andra. Här är Ola som kör där. Nu ska jag vända båda två så de inte åker ner i bäcken. Han vänder sig där. Han vänder sig där, lite backning. Där syns dåligt det där. Kör vi igen då.